finska flygvapnet är ett av de äldsta i hela världen och det officiellt bildades den 6 mars 1918. Imponerande. Det allra första flygplanet var en gåva av greven Erik von Rosen 1918. Och det här är då den finska versionen av Boeing IDS A-18. Det var alltså både air-to-air och air-to-ground kapacitet. Och de är också stort sett identiska med de som finns i amerikanska flottan. Liksom det som används i den schweiziska flygvapnet. Thank you.
också försedd med 20 mm 6-pipig Gatling-kanon.